Då är sen frågan, vad kallas de här negativa jonerna som bildas i de båda stegen? Och här då har jag ett väte och en sulfatjon. som den här kallas för väte Sådär. Och här har jag tappat det här vätet som var kvar. Och då har jag inga väten utan då har jag bara sulfatjoner. Så det som bildas är alltså vätesulfationer och sulfatjoner. Om jag skulle bara ha en så har jag ju en vätesulfat och en sulfatjon. Alltså en vätesulfatjon och en sulfatjon. Sådär.